Hej krumelurer, välkomna till denna daily vlogg blir det faktiskt. Vi har precis lämnat av Hugo här i Bromölla hos Jakobs föräldrar. Här har vi Jakob. Reseföraren. Så att ja, det är lördag idag. Det är lördag den 6 februari är det. Klockan är 12. Och jag fyller år exakt om en månad. Kommer jag på nu bara för att vara skiltig. Så att ja. Vad är planen idag? Vi ska faktiskt åka in till Kristianstad. Ska vi göra. Och så ska vi ska titta på en säng. Vi behöver en ny säng faktiskt. Den vi har nu har Jakob haft i flera år. Ett bra tag innan vi träffades också. Jag vet inte hur länge jag har haft den. Sen jag gick i sista åren i högstadiet kanske. Ja. Sen får vi se om vi tittar på vandringskängor till mig. Och med säng också. Vi kan ju inget om sängar. Så när vi kommer dit kanske vi köper något annat. Beroende på vad de rekommenderar. Ja. Det är bara att vi har sett den här sängen på... Den var på bra rea. Den är på bra rea. Den är nedsatt till bra pris. Och den är fin också. Ska det bli kul att titta på säng? Ja. Och lodjursspår, och då tittar vi efter dem som, ja, där det finns liksom flera djur som har gått samtidigt. Just för att det är bara, framförallt det är honor med ungar som går tillsammans den här tiden på året. Men du, hur funkar lodjur då? De lever i naturen, men har de liksom tydliga revir eller drar de runt lite grann? Brukar oftast hålla sig i liksom egna områden. Nej, och då vet man att det brukar vara ungefär 2 kvadratmil som en hona med ungar rör sig inom totalt sett under ett år. Okej, kan man säga någonting? Kunde du ätit frukost där ju? Jävlar, vad är det in på jobbet? Nu brukar de här hanarna stänga runt lite överallt. Vi samma parkering. Då går vi in på Mio här, där är snart. Vi får se om vi hittar sängen vi har tittat på. Hittar du något fint, Jakob? Välkommen till soffan. Ja. Den vita soffan var fin. Men det smuts. Här kommer vi till säng. Här är, var det inte Milano? Miami. Här är New York. Vad sa du för något? Att jag tror Hugo kommer att komma undan. Ja, det kommer han att göra. Var det här? Jag hade ju egentligen velat fråga någon om hjälp, men det är lite svårt. Ja, vi fastnade båda för den här Miami-sängen. Nu är det så konstigt ljus här i framen. Vi funderar antingen på sån här grå som det på själva sängen, eller mer mullvadsaktigt. Mullvad, det var fint. Hur ser den ut? Det är sammet i mullvad. Ja, men jag tror inte du riktigt kan se hur den är. Den är grå.
det är den. Kunde man inte gå längre ner då? Nu har vi precis varit på Mio. Var där en stund. Och det blev en säng. Det blev en fin säng. Mm. Han som hjälpte oss, han sa att i slutet av mars någon gång kommer vi nog få hem det eller något sånt där. Vi valde ju hemleverans, så vi vill ju inte hämta det i butik. Nej, de kör ut med det till oss. Ja, det är lite svårt att frakta. Så det blir nog jättebra. Det blev en Miami, som där vi hade tittat på hemsidan. Ja. Vi båda fastnade för den, tror jag. Mm. Så att sen när vi har fått hem sängen och det, tänkte jag, så ska vi göra en video, tänkte jag. Titta ner om hela sovrummet. Ja, det blir kul. Med lite annan stil i sovrummet. Mm. Nu ska vi till Naturkompaniet här i Kristianstad och till Lycko också. Nu är vi vanliga Kristianstad här, eller stan eller vad man nu säger. Mm. Vi tittade lite på någon skoaffär nyss. De hade faktiskt ett par kängor. Typ alla stora affärer. De slår ju ihop alla stora affärer till en, så det var det. Skorett, Wallenbergarna och massa annat. Ja, men det var det här Wallenbergen, jag vet inte. Ja, men att det var Skorett då. Där får vi också det här. Ägda. Mm. Och det blev ett par skor på Naturkompaniet. Får vi visa bättre sen. Det blev mycket. Inhandlat idag. En säng. Nya vandringskängor till mig på Naturkompaniet. Skäggolja köpte jag på Lycko. Vad blev du mest nöjd med som vi har köpt idag? Skäggolja. Sängen såklart. Sängen är väl det bästa vi har gjort idag. Och sen kängorna. Här har vi Naturkompaniet på oss här. Ni hjältar som ringt och röstat med Radiohjälpens nummer har genom åren samlat ihop över 180 miljoner kronor till behövande i Sverige och andra platser på vår jord. Tack! Vilken lördagsfest! Ja! Även i år kan du bli hjälte och ringa och rösta med Radiohjälpens nummer. För artisterna betyder en telefonröst lika mycket som en hjärtröst. Men för den som är i nöd... Har det gått, Hugo? Tuggis? Stötta Radiohjälpen nu också! Och bli en medelhjälp. Ja. Är det glass? Ja. Jag är så glad ut, Hugo. Vi är faktiskt inte helt och hållet själv här. Nu kör det med farfar, Hugo. Mannen, myten och legenden. Christer Björkman! Hej Lena! Hej! Hej! Ja, du fick också en liten applåd. Ja, det var väldigt fint, tack så mycket. Ja, det var bra. Christer, hur är läget? Det är bara bra. Jag är superglad att vara här. Oh, vilket äckligt ljus. Nu har vi precis kommit hem här. Och jag ska visa kängorna vi köpte på Naturkompaniet. Där har vi Naturkompaniet-påsen. Här har vi skorna. Och det var märket Hangwag. Eller något. Hangwag. Så ser de ut.
Jag vet inte om kameran får någon bra färg här, men de är bruna. Är de? Eller hur, Hugo? Mm. Bruna är de. Så de ska nog vara bra. Får vi hoppas. Och sen... Det är spännande, Hugo. Ska vi ut och vandra sen? Ha? Köpte vi inga kängor till dig? Nej. Sen ska vi se här, Hugo. Sen köpte vi lite skovax. Köpte vi med. Så vi ska fetta in i våra kängor. Sen var det ett par sådana här bra sockar. Sockar också som är bra att ha när man vandrar. Ett par tunnare och ett par tjockare. Ett par tjockare också, Hugo. Så det var det vi köpte där. Två skäggolja för att testa. Vad köpte du dem? Lycko. Mm. Vad är det för något då? Noppa of Sweden och Beard Monkey. Och sen köpte vi säng. Ja, just det. Ja, ja just det. Det var det vi gjorde. Jag sparade minsta till sist. Ja. Gardiner. Gardiner faktiskt. Får vi se om vi kan ha dem i sovrummet. Jag tänker att det kanske lyser igenom lite mycket.